1123 eller är för matte 1 A röd och matte 1 A gul eller matte 1 B och matte 1 BC är det 1122. Ska vi titta. Beräkna utan räknare. Kontrollera sedan dina svar med räknare. Skulle göra det först. Utan räknare. Okej. Vad får vi? Vi börjar med A. Vi har 25. Adderar med 25. Multiplicerar med 6. Så har vi, om ni ser parentes, så ska vara parentes först. Och sen multiplikation och division. Och sen ni har addition och subtraktion det sista. Så vi sparar den för sista delen då. 25 multiplicerar med 6, multiplicerar med 2. Är 25 multiplicerar med 2 är 50. Så 150 ska det vara. Det ska vara 175. Vi kontrollerar sen allt på en gång. Jag löser dem först. Vi löser dem först. B. 25. Adderar med 25. I parentes. Multiplicerar med 6. Då har vi parentes först en liten regeln då. Så har vi 50. Multiplicerar med 6. Så har vi 5 gånger 6 är 30. Så har vi 300. C. Ser C. Vi har 30. Dividerat med 5. Subtraherar med 2. Då vi måste göra först division. Före subtraktion så har vi 6. Subtraherar med 2. Och då har vi 4. D. Ser D. Då har vi 30. Dividerar med 5. Subtraherar med 2. I parentes. Parentes först. Så vi. Så har vi 30. Dividerar med 3. Då får man 10. Vi skulle titta på vår miniräknare. Ska visa kanske min skärm om det går att visa. Ska vi kontrollera med räknare, säger den. Så vi har 25. Adderar med 25 multiplicerar med 6. 175, vi fick det rätt då. Och sen vi har det nästa. Vi har 25, parentes. Adderar med 25. Multiplicerar med 6. Så var det 300. C, vi har 30. Dividerat med 5. Subtraherar med 2. Då hade vi 4. Så titta om vi kan hitta också D. 10 hade vi. Så ska vi göra här. 30 dividerar med 5 subtraherar med 2 i parentes. Så har vi 10. Då hade vi gjort rätt alla uppgifterna. Så kan ni se här nu. Det är viktigt att följa reglerna.